Biodlare har fått problem med GMO-pollen på det viset att odlarna måste garantera att honungen är fri från genmodifierade pollen, detta efter en EU-dom. Så den där garantin, de är mycket svåra att ge. Pollen förs ju fritt med vinden. EUs hållning däremot till GMO, den är strikt till skillnad från andra delar av världen. Och här i studien finns Ulrika Björksten, chef för Vetenskapsradion. Du följer den här utvecklingen. Om man börjar med grunden här då, med de som ser GMO som ett hot. Vad handlar rädslan om? Ja, det handlar om flera olika saker. Det absolut vanligaste genförändringen som man har gjort hittills är att göra växter mer motståndskraftiga mot bekämpningsmedel. Och då är en farhåga att det här skulle kunna öka användningen av bekämpningsmedel, besprutning. Sen en annan genförändring man har gjort är att göra växter mer toleranta mot insektsangrepp. Och då finns det en oro där att den här skulle kunna vara giftiga inte bara mot de skadeinsekter man vill åt utan också mot andra, kanske nyttoinsekter. Men framförallt så finns det en grundinvändning att det här är en teknik som går mycket snabbare än traditionell växtförädling och att man då inför snabba ekologiska förändringar, att det skulle kunna finnas en risk med det. Sen finns det också farhågor om att det skulle kunna öka beroendet av enskilda stora firmor, framförallt i utvecklingsländer eftersom de genmodifierade grödorna då oftast är patenterade. Och sen allmänt att fler skräddarsydda grödor skulle kunna leda till en minskning av den biologiska mångfalden. Det finns också vissa faror som har med hälsoeffekter att göra. De kan man säga är mycket mer kontroversiella, men det finns exempel på att grödor har kunnat bli allergiframkallande som inte har varit det tidigare, men det där är mycket mer omdiskuterat. Ganska lång lista. Finns det en lika lång lista på de som tror på GMO? Ja, absolut. Där kan man säga att både att invändningarna är också det som ofta framförs som fördelar. Det här med att man kan göra växter toleranta mot insektsangrepp skulle kunna minska besprutningen och minska vårt beroende av gifter. Det handlar också om att ta fram grödor som har torktålighet, som kan vara bättre på att ta upp näringsämnen. Det skulle kunna leda till mindre övergödning och mindre näringsläckage. De som förespråkar grödorna säger helt enkelt att vi kan inte klara jordens matförsörjning, framförallt på kontinenter som Afrika, utan att ta fram skräddarsydda grödor som klarar till exempel torka bättre än de vi har nu. Men det intressanta här är ju att EU har en mycket striktare hållning än stora delar av övriga världen. Hur då? Ja, alltså där kan man säga att i Nord- och Sydamerika så har det varit ganska okontroversiellt. Där är det relativt vanligt redan med genmodifierad majs och soja. I Europa så handlar det om några få odlingar av majs framförallt. Så att Europa har verkligen stuckit ut där i sin kritik av det här. Varför det? Vet vi något som de andra inte vet? Eller? Nej, man kan väl säga att i Europa så har miljörörelsen varit stark. Vi är vana vid en försiktighetsprincip i miljöfrågor som vi tillämpar även här. Sen så finns det en kulturellt och nästan existentiell del i det hela. Det handlar om ingrepp i naturen och där kan man se skillnader även inom Europa. Där, men om vi tar det existentiella globalt, ja. Först då. Ja, hur då? Ja, det handlar ju mycket om vår syn på naturen. Att här, så till skillnad från traditionell växtförädling, så kan man ju flytta över gener från en art till en annan. Och det kan man säga att i princip så är det fortfarande samma DNA. Men jag tror att det finns en att det har att göra med vår syn på naturen, att människan så att säga går in och leker gud när man flyttar igenom från en art till en annan. Det ska man nog inte underskatta som del. Och det skulle fler vara mindre intresserade av än amerikaner då? Alltså, eller hur? Ja, alltså det finns en diskussion i USA också, men den är mycket mer begränsad. Mm. Och att det här har blivit en stor fråga i Europa. Det finns ju också de som skulle hävda att det handlar om att vi i Europa har råd att betrakta på det här sättet. Vi lever inte på en kontinent där vi riskerar att drabbas av svält på grund av torkkatastrofer. Där man då på ett annat sätt skulle säga att det är argumenten för genmodifierade grödor som klarar till exempel torka mycket mer kraftigare. Att det skulle lyxoroa så att säga. Att det finns en slags lyxoro i det här. Men du sa att det fanns en skillnad mellan olika delar av Europa också. Hur då?
Ja, där har det gjorts undersökningar där man har sett att i det protestantiska Nordeuropa så är vi mer oroade av förändringar som har med naturen att göra, både på djur och på växter. Medan i det katolska Sydeuropa så är det mer genteknik som har medicinska tillämpningar som alltså har med människor att göra, som man oroas mer av. Så att det finns den här typen av kulturella skillnader i vad man uppfattar som ett oacceptabelt ingrepp. Vad beror den där skillnaden på då? Finns det teorier med? Ja, jag är inte den som riktigt kan spekulera i dem, men, men det här är vad man har sett i undersökningar och det finns då förklaringar i våra kulturer. Okej, tack så mycket Ulrika Björksten, chef för Vetenskapsradion här på Sveriges Radio.